Om du är en regelbunden tittare här på aktieanalytiken så har du säkert noterat att jag inte har gjort så många videos här på senare veckor. Och det finns en anledning till det som jag tänkte prata om i den här videon. Det är jag ju skyldig er såklart. Så varmt välkommen till aktieanalytiken. Skål. Ja, alltså jag... Det började med OS egentligen. Så gjorde jag inte så många videos där. Av naturliga skäl, jag satt och kollade mycket på OS. Men sen efter OS har det inte blivit så många videos heller. Ja, det beror på lite olika saker, men jag har suttit och funderat de senaste dagarna. Suttit och funderat på min uteplats som jag brukar göra. Då funderar jag mest på aktier. Men nu har jag funderat på det här med YouTube då en hel del. För att jag har suttit där med min kaffekopp i handen och mått väldigt bra. Och du som har varit med länge på kanalen vet ju att jag har pratat om att jag har varit deprimerad tidigare. Allvarligt deprimerad alltså. Riktigt illa. Och jag kom ur det våren kan man säga, 2023. Och en stor anledning till att jag kom ur det var för att jag uppskattade YouTube väldigt mycket. Jag har ju pratat om detta jättemycket så jag ska inte prata om det igen. Men sen dess så har jag då liksom varit helt övertygad om att YouTube har också varit lösningen för att hålla mig ifrån att liksom hamna i en depression på nytt. Och så har jag suttit här nu och funderat med min kaffekopp i näven de senaste dagarna. Jag gillar att ta det lugnt. Jag gillar att vara på egen kammare så få människor i min närhet som möjligt. Helst inga. Det är då jag mår som bäst. Och så har jag suttit här och funderat och mått väldigt bra. Och så slog det mig helt plötsligt här att kan det vara så att YouTube kanske inte är så himla viktigt för mig längre. Det var kanske viktigt för att jag skulle komma ur depressionen, men det är inte lika viktigt längre. Det är inte lika viktigt att fortsätta med YouTube för att hålla mig ifrån att hamna i en depression på nytt. Och faktum är att det blev som en liten uppenbarelse igen där, att jag insåg att så är det nog. Och då blev ju liksom min syn på YouTube förändras på nytt. Från att ha varit väldigt begeistrad i att liksom hela tiden göra videos och liksom uppskatta det, tycker det är vansinnigt roligt och sådär. Så helt plötsligt så började jag liksom känna att behöver jag verkligen YouTube? Är det verkligen så meningsfullt som jag har inbillat mig här de senaste åren? För nu när jag inte har gjort så många videos så har jag inte haft någon saknad av det. Tvärtom. Jag har känt som en frihet nästan. Att liksom koppla av YouTube. Och bara vara helt liksom, ja, fri. Jag gillar ju inte måsten. Och satt jag där och funderade på om har YouTube då blivit ett måste för mig? Att jag liksom på något sätt har inbillat mig själv i att jag måste fortsätta med YouTube liksom. Och ett ögonblick här bara. Någon som är utanför. Och jag har kommit fram till följande. Det är därför jag känner att jag måste göra den här videon. För att liksom klarlägga saker och ting.
det jag har kommit fram till nu när jag har suttit och funderat här för mig själv. Kaffekoppen i näven, mått strålande bra. Känner jag en frihet av att liksom inte göra videos varenda dag. Det är... att jag naturligtvis ska fortsätta med YouTube. Vad tror du? Jag tycker YouTube är väldigt trevligt. Precis som jag tyckte tidigare. Så att det råder ingen förändring på den punkten. Nej då. Utan vad jag menar med den här rubriken jag kopplar av och så här va. Det är att det är precis vad jag gör alltså. Jag sitter med min kaffekopp i näven och kopplar av. För att jag har, jag känner att jag har nått dit jag ska liksom. Eller nått dit jag vill med mina placeringar för närvarande. Saker och ting kan ju hända som förändrar läget naturligtvis en hel del. Som gör att, ja, att jag måste göra förändringar på något sätt liksom för att hantera situationen som kan tänkas uppstå. Men för närvarande så känner jag att komponeringen av min huvudportfölj i relation till mina övriga portföljer är väldigt bra. Och inte bara det är bra, att jag har alltså de aktierna i portföljerna som jag vill ha, utan också läget i så att säga ekonomin i stort är så som jag vill ha det. Riksbanken sänkte ju som bekant räntan här häromdagen för andra gången i år, 0,25%. Den är nu nere på 3,5%, Riksbankens styrränta alltså. Och de signalerar att det kan bli 2-3 sänkningar ytterligare i år och de har 3 möten kvar. Anledningen till att de ser flera sänkningar framför sig är att den ekonomiska situationen tillåter det. Vad är den ekonomiska situationen? Jo, det är framförallt att inflationen är under kontroll. Och det är ju ingen nyhet för dig som har följt den här kanalen. Jag har ju sagt att redan senaste året så har jag sagt att inflationen är under kontroll. Jag har gjort diverse så att säga, uträkningar och bevis som jag har lagt fram här på kanalen för att lyfta fram just det läget. Att inflationen är under kontroll och att räntan snart kan börja sänkas. Det är också därför jag har gjort de placeringarna jag har gjort. Alltså haft de placeringarna som jag har haft senaste året för att det är den typen av bolag som har tagit väldigt mycket stryk av att räntan har stigit på grund av att inflationen då steg. Så har räntan höjts flera gånger, väldigt många gånger till en på en kort tid också dessutom. Och det har gjort att konjunkturen för just den typen av bolag som jag har i min portfölj nu, eller som jag har haft senaste året, är de som har tagit väldigt mycket stryk. Och det är därför jag har köpt dem. För att min tanke har hela tiden varit att det här med inflationen, det är en snabbrörlig grej. Den steg väldigt snabbt och den kommer sjunka väldigt snabbt. Och det är precis det som har hänt. Ekonomin är inte på topp och det innebär också att inflationen, prisutvecklingen, är under kontroll. Och det ger utrymme för flera stycken räntesänkningar. Det är det här scenariot som jag har pratat om på kanalen under lång, lång tid. Att det är så här det kommer bli, tror jag. Och det är också så här det har blivit. Precis som jag har trott alltså. Och det innebär att de placeringar som jag har i min portfölj är av godo. Vad jag menar är så att jag kopplar av och helt enkelt bara inväntar en fin uppgångsperiod i de här aktierna. Det fina är samtidigt att jag fick lite hjälp på vägen att skaffa fram mer pengar så att jag har mer pengar att placera nu än vad jag annars skulle ha haft tack vare Hexatronics, nej inte Hexatronic, Hexatronic hade inte med saken att göra, börsens aktörer ska jag säga, tryckte ner Hexatronics aktiekurs här under slutet av förra året till en så låg nivå. Så att det var som att få en straffspark på mållinjen till skänks att tjäna pengar.
Vilket jag då såklart anammade, tog den chansen och har då mycket riktigt tjänat pengar på Exatronic under det här året. Vilket gör att jag nu då har mer pengar att placera i de bolagen utöver Hexatronic som jag tror på. Och för dig som har följt kanalen så är det ju ingen överraskning vilka bolag detta är. Det är BHG och det är Nobia framförallt. Tillsammans fortfarande med Hexatronic eftersom Hexatronic fortfarande har mer att ge. Och Hexatronic är fortfarande lågt värderat i mina ögon sett till hur det kommer gå för Hexatronic framöver. BHG och Nobia är väldigt lågt värderade till, med tanke på hur, vad som kommer hända i de bolagen framöver tack vare en förbättrad konjunktur som kommer av räntesänkningarna. Det har hela tiden varit min tanke. När folk får mer pengar i sina plånböcker så kommer de att spendera dem. Vad kommer de att spendera de pengarna på? Jo, det som de inte har spenderat de pengarna på de senaste 2 åren. Det vill säga produkter som BHG och Nobia säljer. Inredning, kök, byggmaterial, möbler och dylikt. Sådant som har drabbats väldigt hårt av de senaste 2 årens räntehöjning. Nu är saken en annan, nu är det tvärtom. Man behöver ju inte vara extremt smart för att förstå att det som drabbades hårt av räntehöjningar kommer att gynnas av räntesänkningar. Man behöver inte vara Einstein för det. Men det är ändå inte så många som har köpt den här typen av aktier. Vilket jag är väldigt glad för då har jag ju kunnat köpa dem till en rimlig peng. Med mina Hexatronic-vinster. Så att jag har ju mer aktier, fler aktier i BHG och Nobia tack vare att jag har tjänat pengar på Hexatronic först. Och nu är pengarna utspridda på de här aktierna. BHG, Nobia, Hexatronic. Dessutom Transtema som likt Hexatronic redan har stigit en del men också har mycket mer att ge. De här bolagen är inte bara beroende av konjunkturen. De är också givetvis beroende av att de hanteras på ett bra sätt, vilket de gör. BHG och Nobia framförallt har gjort extremt stora kostnadsbesparingar och ändringar i sina verksamheter, vilket gör att när konjunkturen vänder så blir det väldigt mycket lättare för dem att redovisa en fin vinst än vad det annars hade varit. De har varit väldigt duktiga på att skala ner onödiga kostnader, ta bort dem alltså. Och skapa en verksamhet som är anpassad för att dels klara av den konjunkturnedgången som har varit. Men också vara redo för att kunna tjäna bra med pengar. Att vara ett effektivt företag när konjunkturen vänder. Så att jag ser väldigt mycket fram emot stigande vinster från BHG och Nobia. Och fortsatt stigande vinster också för Transtema successivt. Det har visat sig att det börjar vända även i den branschen. Hexatronics-branschen har också börjat vända. Och dessutom så har ju Hexatronic andra delar än fiber till hemmet som går strålande bra. Harsh Environment och Datacenter. Så det är de här bolagen då som jag har valt att satsa hårt på. Sen i den här lilla minikraschen, eller vad vi ska kalla det, som var här för några veckor sedan, så valde jag att plocka in Snap också i huvudportföljen. Och det var inte planerat, men det var just en sådan situation som uppstod som jag helt enkelt inte kunde låta bli. Snap sjönk till $8.50, eller i alla fall var det väl som jag köpte den för, $8.50 styck. Bara några veckor tidigare så hade Snap varit uppe på, låg sig på $16-17, någonting sånt. Och anledningen till att den rasade var att det var de redovisade sin rapport för andra kvartalet som kom då samtidigt som det blev väldigt oroligt på börsen i några dagar. Och av någon konstig anledning så sänkte börsen Snap till helt hisnande låga nivåer, vilket för mig givetvis är en julklapp som heter duga. Så att snabbt möblerade jag om i portföljen och valde att plocka in Snap då också. Så att utöver den ljuvliga kvartetten BHG, Nobia, Hexatronic, Transtema
så finns då även en femte bonusaktör med i bilden i form av Snap. Och det här gör, portföljen är liksom rätt maxad kan man säga. Det är hyfsat höga belopp i respektive. Och får jag rätt i mina antaganden då, jag ska fortsätta prata om Snap också för övrigt. Snap är alltså ett bolag som driver Snapchat och de går från klarhet till klarhet. De ökar antalet användare för varje kvartal som går. Jag har följt det bolaget i drygt 2 års tid. Varje kvartal har de fler användare än kvartalet före. De har över 400 miljoner dagliga användare världen över. Och det, anledningen till att jag har köpt Snap, det är inte bara för att de har fler användare, men det är en bra grund i sammanhanget. Men det är att fler och fler företag annonserar via sociala medier. Och Snap har gjort väldigt mycket för att förbättra annonseringsmöjligheterna för företag i deras app. Och det kommer öka deras intäkter. Det har det redan börjat göra. Så att intäkterna stiger här bra. Samtidigt som då värderingen har fallit till en historiskt låg nivå. Och det behöver man ju inte vara jättesmart för att inse att det är ju ganska intressant. Att när företaget utvecklas åt rätt håll och värderingen blir historiskt låg. Det är en bra kombination som aktieköpare. Om man tänker själv alltså. Det är ju en förutsättning. Det gör jag. Så att jag köpte Snap. Så nu sitter jag där med 5 stycken innehav som vardera är tunga. De är stora helt enkelt. Jag använder mig av belåning också så att jag har ju kunnat köpa ännu fler aktier tack vare belåningen. Så att jag sitter med en väldigt tung portfölj fördelat på de här 5. Och i och med att jag har mina stödportföljer, jag har ju flera andra portföljer, jag vet knappt hur många det är för närvarande, för det är så många. Men de är ju utspridda, pengarna är utspridda på en massa olika håll och kanter, det finns olika strategier så där kring de andra portföljerna. Det gör att jag känner att jag kan gå in tungt på det här sättet i min huvudportfölj för att liksom få till en riktig smällkaramell. Smällkaramell med turboeffekt. Ja, du hör ju själv. Det här kommer bli bra. Det här kommer bli väldigt bra. Jag kommer tjäna väldigt mycket pengar, högst sannolikt, på den här portföljen. Och även mina andra naturligtvis. Så att det ser väldigt bra ut. Nu när räntan sjunker. För att för varje gång räntan sjunker så får folk mer pengar i sina plånböcker. Och då kommer de allt närmare ett sånt beslut att de vill använda sina pengar till det de inte har använt dem till under de senaste åren. Allt annat vore väldigt konstigt om det inte blev så. Så det här är ett väldigt, väldigt, väldigt bra läge. Där jag egentligen inte behöver göra så mycket mer än att bara luta mig tillbaka, njuta av det goda kaffet och njuta av att pengarna rullar in. Ja, inte varje dag såklart. Börsen är ju nervös som vanligt och hoppar lite upp och ner. Men över tid alltså så ser det oerhört bra ut. Skitbra, helt enkelt. Så jag behöver inte agera så mycket för närvarande. Jag har ingen anledning till att agera. Utan jag sitter där jag vill sitta. Och det ser väldigt fint ut. Sen kan det ju komma lite småjusteringar på vägen. Om någon aktie får för sig att sticka iväg lite. Mer än de andra och sådär. Men det är liksom bara lite dagligt småfix om man säger så. Men i huvudsak så ser det oerhört bra ut. Sen finns ju belåningen med i min portfölj som gör att jag ibland då som sagt måste ta till åtgärder. Kan man aldrig vara säker på så att säga. Men det har ju liksom med belåningseffekter att göra. Så att det har ju inte med min grundsyn att göra utan just nu så ser det väldigt bra ut. Och aktiernas värdering är ungefär sådan att jag då kan tänka mig att ha ungefär lika stora belopp i respektive bolag. Jag har dock mest i BHG. Näst mest i Nobia, tror jag. Jag ska ta mig en titt. Jag tar fram min telefon och ska vi se här hur det ligger till. BHG är störst, Nobia är 2. Och sen är Hexatronic och Snap ungefär likvärdiga. Och Transtema ligger på plats 5, men inte långt efter Hexatronic och Snap. Ja, ni får den här fördelningsprocenten som vanligt i veckoavstämningen varje vecka.
Men bara som en liten mellanakt här tänkte jag att jag kunde avslöja det så. Men jag har alltså inte gjort några ändringar så i portföljen. Utan vad jag menar är, det är precis just det jag menar. Att jag behöver inte göra några ändringar, utan så länge läget är så att säga stabilt och att räntesänkningen kommer en efter en. Så får vi se hur aktiemarknaden, om aktiemarknaden fattar det som jag redan har fattat för länge sedan. Det vill säga att de här bolagens aktier kommer stiga mycket. Och om intresset ökar redan under 2024 eller om förväntat till 2025. Det spelar inte så stor roll för min del. Det viktiga är bara att det sker. Och det kommer det göra, tror jag. Och det kommer ske väldigt bra. Så att jag ser fram emot att tjäna flera miljoner under det närmaste året. Allt annat vore konstigt. Så att jag kan liksom sitta med mitt kaffe och bara liksom slappna av. Och det är det som jag gör. Därför har det inte blivit så många videos. Jag har dock gjort lite andra saker. Jag håller på att måla på mitt hus också. Och jag har sån här knagglig puts på mitt hus. Så det är inte säkert lättmålat. Man får sitta och... Ja. Den som vet hur det är att måla knagglig puts vet. Det tar sin lilla tid. Sen är det ju högt mitt hus också. Och jag är lite känslig för höga höjder. Stryk lite. Så att jag vet inte riktigt hur högt jag vågar klättra på stegen. Men det återstår att se. Det är alltid trevligt att ha en liten utmaning i vardagen. Ja, det är ju en oerhört gammal steg också för övrigt. Och så en gammal målare också. I form av undertecknad. Det är ju ingen bra kombination alls. Men vi får se hur det blir med det. Jag kom till en bit på vägen i alla fall. Så jag får fortsätta. Ja, så jag har haft lite småpyssel också. Sådär. Men i huvudsak har jag faktiskt bara suttit och tagit det lugnt som vanligt. Och reflekterat. Och ibland så tycker jag om att reflektera utan att göra videos. Så det är den enkla förklaringen till att det har blivit lite glesare med videos på senare tid. Allting styrs efter lust och inspiration i min YouTube-värld. Så att, och har jag ingen lust eller inspiration för stunden så blir det ingen video. Inga måsten här alltså. Jag är väldigt noga med det, att YouTube får inte vara ett måste för mig. Men idag, när jag satt med min kaffekopp i handen på min uteplats, trots en liten försmak av hösten här vädermässigt, så kände jag helt plötsligt ett väldigt starkt behov av att nu vill jag verkligen spela in en video. Så att jag hann inte riktigt dricka upp mitt kaffe, utan med all iver så stövlade jag in i mitt kök där jag sitter och spelar in, och fram med bastuaggregatet bakom mig och tryckte på inspelningsknappen. Och därav den här videon då. Ja. Så det var bara liksom en liten avstämning i tillvaron som aktieanalytiken befinner sig för närvarande. Det ser alltså oerhört bra ut för de investeringarna som jag har gjort. Helt enligt plan alltså. Sen att Riksbanken som vanligt är lite sena på bollen och kunde sänkt räntan för länge sedan. Mer än vad de har gjort alltså. Som jag har pratat om många gånger. Jag ska inte tjata om i den här videon igen. Men Riksbanken är inte, de tänker lite annorlunda än vad jag gör. De är lite, ja, de kommer ju fram till samma sak. Det är bara det att de kommer fram till det ett senare läge. Men alla är inte lika kvicka i skallen, så att det får man väl ha respekt för det också. Så och ser inte lika klarsynt på tillvaron. Men det gynnar ju såklart mig att vara klarsynt i förtid, för då har jag ju kunnat köpa de aktierna jag vill i förtid. Och saker och ting har ju redan hänt lite grann. Jag menar, min portfölj är ju ändå upp med 50-60% i år. Så att det är ju inte så att den har stått stilla liksom. Den har ju breddat index utan dess like. Men detta är ju bara försmak liksom. Det är ju knappt en förrätt på vad som komma skall. Så därför gör jag liksom ingen grej av det. Utan det är liksom bara ett steg på vägen.
ett väldigt väntat steg dessutom, i alla fall för mig, så att därför så ser jag liksom inte någon grej med det, utan det ska komma väldigt väldigt mycket mer, och det kommer det göra också, tror jag. Så det är en väldigt väldigt trevlig tid att se fram emot, tycker jag. Det kommer ramla in mycket pengar, helt enkelt. Nästan på gränsen för att det är för lätt, alltså. Men, ja. Jag får, om inte börsen är en utmaning för närvarande, så får jag ju ta till stegen till min fasad. Den blir i alla fall en utmaning. Den blir inte lika lätt att hantera som börsen. Nåväl, det om det. Kul att du är här på kanalen. Väldigt kul. Och vill du fortsätta vara på kanalen, så kommer du se mig även framöver. Jag älskar att göra videos. Jag älskar kameran. Jag älskar YouTube. Jag älskar börsen. Jag älskar pengar. Tack för nu. Hej.